Finnland, ja. Und wie sitzt ihr dann, wenn du mal ins Kavos in Finnland? Ja. Okay, dann. Rolf Sonnes! Ui! Lite hat här. Rakt in, rakt in, ja! Ja! Rakt in! Hjälp honom, Olof! Hjälp honom, Olof! Jag tror ni måste bättre på sista på. Lucas. Han lyfte. Ja. Det får vara lite tidigt. Bra, bra, bra känt. Han stoppar fint där. Ja. Han släpper inte. Ser du ögonen på axeln? Ser du upp ögonen på? Ja. Underbart. Fighter. Spela! Spela bort! Spela bort! Spela bort! Ja, bra spel. Spring då! Support! Ta den! Vi tar det här, grabbar, Sandström! Vi tar det här! Okej, okay, ska vi se. Jag är bra, bra, så att vi ser. Bättre. Bra! Så där ska vi se. Bra, grabbar! Där, mycket bättre. Ha det bra, killar! Härligt, Liam! Bra spel! Nej då. Hur känns det? Bra, Axel! Upp! Oh. Fortsätt! Vanishboard kör bra. Gubbar, inga 50-50 pass! Bra, Olof! Bra, Svanis! Bra, Axel! Hjälp honom, grabbar! Hjälp honom! Bra, Stålis! Hjälp honom! Vi kan inte möta upp de stilla stående! Ylipan? Nej. Vad händer? Varför då? Vad händer? Axel, han är hela tiden av sig. Axel, fais gaffe, hein, c'est tout le temps le cas. Ouais, place derrière. Ja, det är bra. Bra, starkt. Inte sin, Maximilio!
Kom på! Ni spelar bra. Nu är det bra. Jättekul att säga. Ja. Jättekul. Jag var inte ens deras tränare. Så. Han är iväg och spelar final. Och jag här. Härligt Axel. Ja, jättebra spel. Ja. Verkligen. Ja, fightar hårt. Ja, det är roligt. Ja, jättekul. Killar, ser jättebra ut. Prata mer och jobba i försvarslinje. Härligt Andreas. Bra Andreas. Halv sekund håller sig. Halv minut kvar. Bra Sonis! Bra Andreas! Synd! Bra! Bra Sonis, det är din! Bra Son! Bra pass Liam. Upp och pressa. Bra. Jag tar ju Torbjörn Arvidsson som propp istället, eller är det Emilio som propp? Varför fick de den? Jag vet inte. Jag fattar ju inte. Det kändes väl igen. Jag fick gjort ett tack. Det var förmodligen. Ibland är ju grejer som... Ja, märkligt. Bra! Ja. Utan först kör han sådär och sen sådär. Fett tacklingarna nu killar! Lugn. Bra. Bra grabbar! Bra spel! Bra Liam! Bra kämpat Axel! Ja, det är bra. De går ner lite på spanlådan. Ja, det är bra. Ta och spela på Svanberg lite! Han har styrka som där. Han är faktiskt där. Han är misskadad. Och han är den som man håller med mig. Ja, det är bra. Bra! Bra, Andreas! Bra, Andreas!
Det är din stålis. Ja, det är härligt, Liam. Mycket bra spelat. Snyggt. Mycket bra spelat. Ja, fina försök. Spelas på Svanberg. Lite mer. Liam, dis leur de jouer sur Svanberg plus pour que vous gagnez tous. Svanberg. Voilà, ça c'est parfait ça. C'est dommage mais. Regardez, il a raison. Han bara steppar i. Han gör det så naturligt fint. Han har fattat allt om andra led. Ja, han är naturfenomen. Ja, verkligen. Han kommer att bli bra. Han är bra. Nej, men jag menar, det finns dessutom som är naturligt. Han är utvecklingspotential. Vi lägger på lite ytterligare muskler på den där gruppen. Ja, precis, precis. Och så vidare, ja. Går han till träningen? Nej, jag tror inte det. Jag ska kolla. Jag tror att han tränar med några kompisar, så att det är väl det. Jag tror Birgit sa nu. Vi får kolla. Eller så gör han det. Jag minns inte. Ja, det är bra. Bra. Bra, Olof! Bra, grabbar! Snyggt. Nej. Inget sånt i finalen. Bra, Andreas. Ja, det är bra, Axel. Ja, det är bra. Snyggt, Axel. En och 20 kvar. En rejäl. Ja. En rejäl vinst igen. Ja. Har pajat. Vad är det? Ja. Ska vi ta ut den spelaren? Axel Sundström. Axel Sundström, ut! Det är någon som får ta hans plats. De är en... Nej, han kommer tillbaks. Nej, vänta. Okej, Axel. Jag tror att han kanske vred ner honom när han tog ner honom, eller var därför kanske. Men det såg snyggt ut. Ja, byggt snyggt. Ja, exakt. Ja, så har ni så fullback nu. Verkligen lika med den här nya. Bra, grabbar! Bra, Andreas! Du ser, det är det som är bra med den här killen, även om man inte får upp precis, han safear, liksom bra när man går direkt. Bra, Liam, bra spel där! Bra pass, Axel! Jag tog det slut.